har lært meg at hvis jeg bare ikke har det like bra som jeg har, og vi har lært oss at rasismen ulovlig, og man burde altså, gi det rødt kort. På 10 år så har vi lyckats skapa en rörelse. I den här rörelsen så finns ju idrottsrörelsen Malmö F som är en stor gestalt. Våra skolor runt omkring i Malmö, 22 stycken skolor i år. Föreningslivet, Malmö stad. Tillsammans så har vi skapat broar mellan varandra. Alla barn, alltså de har lika mycket rättigheter. Alla barn borde utbilda sig lika mycket, alltså lika bra. Och ja, att de borde få en bra framtid och kunna försörja sig och sin familj. Våra möten med barnen handlar egentligen om att ställa frågor till dem. Hur kan vi vuxna göra det bästa möjliga för dig? Jag önskar faktiskt att flera fotbollslag gjorde det, för att man lär sig jättemycket om man har det som en förebild. Man kan visa att man gillar varandra på olika sätt. Till exempel att spela fotboll med varandra. Kan vi behålla de här frågorna i varje rum så kommer barnet självt att bidra med sin kunskap och sin erfarenhet. Och därmed också så kommer barnet att känna hen en människa. Ett subjekt som kan vara med och påverka sin omgivning och samhället. Jag tror att vi från en minut kommer bli snälla mot varandra och hjälpa varandra.